Det är så man ska göra. Så Pokémon Go är tillbaka. Starkare än någonsin egentligen. Det är dags för level 50. Och jag ser inte ens ut som jag gjorde på introt. Så det får vi kanske ta och göra någonting åt. Men innan vi gör någonting åt allt det kosmetiska så vill jag bara be er ta tag i ert experience nu när vi kommer få tid till det. För att nå level 50 kommer vi behöva ha massor och massor av experience. Uppskattningsvis någonstans runt 200 miljoner experience för att ens nå 50. Utöver alla uppdrag som Niantic kommer ge oss. Så fram till och med den 30 november så är det 12 days of friendship. Vilket helt enkelt innebär att vi under denna tiden kommer få dubbelt upp med friend bonus. Nej, det kommer helt enkelt gå dubbelt upp. Så på 12 dagar kommer vi kunna beta av 24 dagar med en kompis. Utöver det så får vi även dubbelt upp med catch experience, så fångster går dubbelt upp. Och sen från och med den 30 november fram till slutet på året eller början på nästa år, hur man nu vill formulera det, så kommer det vara ännu mer experience boosts, men det kommer i en annan video. Så helt enkelt, ut och fånga Pokémon och bli kompisar med varandra. Skicka gifts, för experience kommer bli ett stort, stort behov av. Yeah. Men nej, det var väl det hela. Vi ses i en annan video. Hej då.